X-Gaming TV presenteras av Qpad, Samsung, Kaspersky och Fragbite. Ja, Kristoffer, första turneringen avklarad. Enkel seger för er. Allting går enligt planerna så här långt? Ja, det gör det. Vad sa du för kommentar om ditt eget spel? Du ser nästan odödlig ut emellanåt. Ja, ibland är jag odödlig, ibland är jag inte odödlig. Men det är helt okej. Vi vinner så det är lugnt för mig. Hur känns det för laget? Det är ingen riktig test så här långt. Kommer det se ut så här i nästa turnering inför en online league här i Final Four också? Man vet aldrig. Hoppas det. Men det måste vara väldigt skönt att vara så pass säkra som ni är. Som spelet visar sig, att ni är ett snäpp bättre i alla fall så här långt än de andra lagen här. Jo, men sen kan det också att många lag sparar sina taktiker till nästa turnering. Så att, jag menar, vi och SK var ju redan kvalare, så det var ganska lugnt där. Så, men vi sparade ju också oss själva, fast vi hade ju ändå en liten promenad kan man väl säga. Hur mycket skiljer sig en sån här match nu mot SK när ni inte kör med taktik utan nästan som att ni spelar mix? Hur mycket skiljer det sig mot när ni går fullt ut så att säga? Jag vet inte, det kanske ser likadant ut, jag vet inte. Jag har ingen aning, jag hoppas det ser likadant ut av all. Mer taktiker också, eller ja, till och med ännu bättre, kanske 15-0 istället för 12-3. Och nu får vi se Get Right ännu bättre i nästa turnering. Hoppas det. X-Gaming TV presenteras av Qpad, Samsung, Kaspersky och Fragbite.